Jag blir stressad i skolan. Lärarna förväntar sig att killarna ska vara tuffare. Killar förväntas ta för sig mer. Jag räcker upp handen, men killarna får ändå svara. Killarna får fler tillsägelser. Bra betyg och framtidsdrömmar motiverar. Killen ska vara macho, stark och cool. Förebilder ökar min motivation. Jag vill inte prata med lärare om mina bakslag. Vissa killar tycker att det är coolt att inte plugga. Förväntningarna är att tjejerna ska ha bättre betyg. Kille får dåligt betyg är angen. Om en tjej får den är de bara dålig. Det förväntas att flickor ska gå teoretiska program och pojkar praktiska program. Vi vill satsa mer på skolan för att kunna välja gymnasiet, flytta. Killarna skiter i pluggandet och tar inte seriöst. Eller så vill de bara inte visa att de pluggar. Flickorna får oftast mer tillit. Man litar på att de sköter sig och jobbar. Enligt normen är killarna typ nördar om man får bra betyg. Normbrytare har bättre förutsättningar att lyckas i skolan.